direkt efter Dopping Direkt, Night Flight Matiné. En intervju med Frank Zappa kan vi lova, samt gäster i studion, Annika Burman, Tommy Nilsson och Shaboom. Vi ses! Om en minut alltså, Night Flight Matiné här i TV Skandinavia. Tack Lena Larsson, tack så mycket Johannes Brost, Kjell Bergqvist, Sharon Dial, Johan Kinde, min producent, regissören. Tack för det. Den här grunden kan vi ta bort. Tack för det. Vi ses nästa lördag. Dopping Direkt. Det är där programledaren vaknar när programmet är slut. Hej. Tack så. Nattdjuren vaknat. Vem var det som sa det? Ja, vi skulle ha vaknat i alla fall. Ja. God morgon! Hjärtligt välkomna till Night Flight Scandinavia. God morgon. Väldigt tidigt på morgonen här. Klockan är 2 minuter över 10. Vi ska vara här till klockan 12 tillsammans med er framför tv-apparaten. Nu tycker jag ni ska duka upp en jättefrukost här framför tv-apparaten. För det kommer massor av gäster i studion. Shaboom är här. De håller på och laddar in sina instrument här. Nu det ska få rum. Ja. Vi har en flicka som heter Annika Burman och en exklusiv intervju med Frank Zappa. Och han är inte lätt att få tag på. Nej, det är det inte. Nej. Var blir han någonstans här? Ja. Det är lika bra som jag brukar säga, det säger jag alltid så här på natten också. Vi startar starkt. Härligt. Det tycker jag. Bruce Willis som har gjort någon slags Woodstock-variant. Ja, det är lite annorlunda där. Jag är säker på att ni kommer gilla det här, så watch out! I had it all and do over again. Would I do it the same way? No. No, I probably wouldn't do it at all. Probably wouldn't do it at all. Ladies and gentlemen, please welcome Bruno and the Crayon Shuffle. Look at me. Young blood. Yes, it is. Young blood. Young blood. Can't get you out of my mind. Just one look and I was captured. I tried to walk but I was late. Just could not help myself from shouting. What's your name? What's your name? Now look at here, girl. Come here, baby. Young blood. Young blood. Young blood. Can't get you out of my mind. What crazy stuff. She looks so tough. I had to follow her all the way home. When she went there, I met her there. What'd he say, boys? You better leave my daughter alone. I couldn't sleep at night for crying. I saw the rising of the sun. All night long, my heart was crying. She's the one. I saw her first. She wants me. Young blood.
stuff. She looks so good. I tried to follow her all the way home. Then things went bad. I met her dad. He said, "Look at your hands on my daughter before I play little Hank Aaron medley on your head. You understand?" I couldn't sleep at night from crying. I saw the rising of the sun. All night long, my heart was crying. She's the one, she's the one. Let's take a walk, sugar. Just get in the car. Young blood. Young blood. Young blood. Can't get you out of my mind. Oh, young blood. Ooh, young blood. Come on, baby. Such a young blood. Can't get you out of my mind. Oh, young blood. Yeah. Oh, young blood. Young Blood, Bruce Willis. En lite, jag ska inte säga parodi på Woodstock, men det är lite det stuket i alla fall. Night Flight Scandinavia som idag ska handla om kopiöst mycket. Jag tycker att vi i vanlig ordning bollar över till Stuart så ska vi se om vi kan få klarhet i vad som kommer hända. Stuart, är du vaken månntro idag redan? Yeah. Kind of. And the thing that is not supposed to happen has happened again. Night Flight has become Night Flight Matinee. If you tuned in last night at 1 o'clock and you were there on the TV5 frequency expecting to see us until 3 o'clock as normal between Friday and Saturday, unfortunately we weren't there for various reasons. We're here now instead until 12 o'clock today. But we will be with you again tonight at 1 o'clock as normal until 5 o'clock. And today we have one hell of a show going on because we have the Swedish band Shaboom, we have a Swedish singer called Annika Bjurman, and we have the #1 singer in Sweden at the moment, Tommy Nilsson, in the second hour for you, plus an exclusive interview with Frank Zappa. All that and much more going on now until 12 o'clock. And tonight we'll have visits from The Visitors live in the studio and the British band Everything But The Girl. Plus on tape, Ron Wood, Fairground Attraction, Dweezil Zappa. We'll have the film chart, 3 Men and a Baby, and we want you to be part of the show as well. So why don't you call to the studio right now? We are broadcasting live from Stockholm in the center of Scandinavia. And the telephone number is, and then you can see them there, country code 46, area code for Stockholm 8 301 300. 46 8 301 300, right direct in here to the studio. Jesse. Thank you, Stuart. Han sa en hel del, det förstår ni som kanske inte kan engelska här, men det här är Svenne, hans ljud är inte riktigt synkroniserad med bilden här och det är ganska skönt faktiskt. Det här med telefonnumret, det ser ni själv, det finns i bild för tillfället. Slå oss en signal, berätta om det är något speciellt ni har att berätta i sån här tidigt på morgonen, eller bara träna för vi ska så småningom tävla i vanlig ordning. Så håll er flytande. Night Flight Scandinavia rusar vidare med fler schyssta videos. Jag tänkte bjuda på en David Lee Roth. Kan du presentera det kanske utan mick? Thank you. Just Like Paradise. On TV Scandinavia, this is Frank Zappa. Hello, goodbye. Or, as they say in the trade, thank you very much, good night. Is your car ready to take on the battle for survival? The daily attack from the elements and man-made pollutions? Turtle Wax Super Hard Shell with its unique blend of waxes and polymers will help protect your car. Nothing outlasts it, nothing outshines it. Turtle Wax Super Hard Shell shines on as others fade away. Make your natural hair colour a shade more daring with glints from Clairol. Three, two, one. Rolling. This is Stanley. Relax. What's her name? She looks very familiar. Sandy Dunlap. She's on the news. A celebrity. Two women drawn together as friends. Why didn't you tell me you were happily married? I never said I was unhappily married. I love her. I love you. I love you too. I mean, you're not the kind of guy that does this kind of thing.
Mary Tyler Moore. I didn't know you when I met him. You gotta believe me. It's all right, as long as you don't know the wife. Is that what you're saying? Christine Lottie. You're not my friend. But I need one, Holly. I'm pregnant. Ted Danson. I just don't want to think that I'll never see you again. Sam Waterston. What's bothering me is seeing you risk losing Holly. She's the best woman I know. What the hell am I gonna do? Just Between Friends. Ja, ni hör, man håller på att harkla upp sig så här. Det är tidigt på morgon för oss här. Vi brukar normalt sända på nätterna från klockan 1 till klockan 3. Så här igår natt eller idag morse eller hur nu blir. Det är så väldigt komplicerat det där. I natt kommer vi sända däremot från klockan 1 till klockan 5. Vilket egentligen är söndag morgon om man ska vara riktigt exakt. Men det är väl ingen som är här. Vi ska höra om Stuart är exakt där. Är du en exakt typ Stuart? Det är svårt med det. Men den exakta tiden nu är väl 17 minuter över 10 om vår klocka i studion går rätt. Beep. Och vi har fått snabbt besök här från några av de som ligger bakom nya filmen Besökarna som har varit på Dopping Direkt nu på morgonen. Vi har Patrik, Joakim, Kjell och Johannes någonstans som är så upptagen med att upptäcka spöken så att han inte vill synas i bild här. Och Johannes, han spelar en journalist, Allan, i filmen som sagt är expert på spöken och andar och så. Och Kjell som är du är väl ganska framgångsrik egentligen i din reklambyråverksamhet. Och han har en familj och tillsammans med dem så flyttar han ut på landet till en villa. Här har vi inte tid för folk att svara på frågor. Nej, jag bara hade någonting på tungan där. Men... Då kan du berätta för oss vad som händer när ni flyttar ut till den här villan. Släck städbelysningen. Låt mig. Jag ska inte städa. Gör det ju. Jag ska berätta vad som händer. Ja, jag gärna det är väl knappt jag vet själv. Det är Usha. Det börjar hända en massa konstiga saker. Tapeter rossar ner och det krafsar i väggar. Och sen dyker upp jävlar vad det bränner i örat. Det är du som röker. Det är kanske inte så konstigt. Fan också. Vänta, jag kan... Så. Han är ju mångsidig den här mannen. Det är inte bara skådespelare utan trollkarl också. Och det där gör han inte i filmen, det kan jag inte tycka i alla fall. Nej, kanske du borde ha gjort det. Ja. Och Joakim är regissör. Och det är en massa konstiga saker som händer, en massa ljudeffekter som ni använt som är väldigt ovanligt i en svensk film. Har ni inspirerats av Steven Spielberg? Ja, det kanske vi har gjort. Och andra. Sen så kanske han har anledning att titta lite på vår film. Och Patrik är brevbärare bland annat. Men det är inte bara det. Nej, du har jobbat bakom kulisserna också. Ja visst, vi skriver manus tillsammans. Mm. Alla manus, alla filmer vi gör skriver tillsammans. Vad som inte kom fram i Dopping Direkt, det var hur filmen har mottagits. Jag har inte sett så många recensioner själv. Ja, tänker du på recensioner eller på delvis publiken? Presssidan och sen delvis självklart publiken också. Ja, pressen har varit översvallande positiv. Och så är det någon som inte riktigt har fattat vad det handlar om. Det brukar ju vara sådär. Och publiken, den har varit väldigt positiv. Det har fått till och med varit så att ute i landet har det varit applåder och sånt efter föreställningen. Så det är verkligen roligt. Kul. Vi kommer nästa helg att visa ytterligare ett klipp från... Var det mamma igen? Ja. Jag har sagt att hon inte ska ringa så här. Ja, just det. Publiken ringer och talar om hur bra de tycker att besöken är. Och vi ska visa ytterligare klipp från besöken. Vi visade lite från filmen förra veckan när den gick upp. Och vi visar ytterligare ett klipp nästa helg. Så det har ni att se fram emot, ni som
titta lojalt på Night Flight. We've just been talking to 4 people behind the film, the new Swedish film The Visitors, and if you were watching us last weekend you saw a trailer from that very film. It's been going for about a week now and apparently has been very well received by the audiences. We will be next weekend in Night Flight showing you some more sequences from the film The Visitors, a new Swedish film, and the people I have here with me at the moment are 2 actors, or 3 actors even, from the film, Johannes, Kjell and Patrik there, and we have Joachim, who is the director of the film. It's basically, if you weren't with us last weekend, then you know what it's all about, but if you weren't, I'll tell you very briefly. It's about Kjell here, who with his family moves out to the country. He has an advertising agency, and it's quite a successful company. They move out to a new house into the country. He's a very optimistic person. He thinks he's going to get a big contract with a new client, which doesn't quite work out. Plus, the house that they move into is haunted with all kinds of funny things going on. And I won't tell you anymore because we're hoping that that film will reach you out in Europe even at some time in the future, and you can go and see it and see what happens for yourselves. And we thank them very much for coming into the studio and visiting us this morning, as they did in Dopping Direct earlier. And that was Stuart talking to you live on the air very much. Hello Stuart. Hello Jesse, once again. Good morning. Jag trodde han skulle vara lite så halvtrött på morgonen, Stuart. Du ser pigg ut. Well, jag ser kanske pigg ut, men under den där ytan. Så. Du är en rackare på att tala. Squitty Politti på Night Flight Scandinavia, och det här är en riktig höjdare. Together in a world where we knew what was true. Oh, Patty, don't lead the life that I left you with. It's been such a long time, and I know we tried together to discover why we failed the test of our time. Oh, Patty, don't lead the life that they made for you. I'll be gone a long while, and you'll know. Don't feel sorry for love, boy.
Patty. Jag är inte riktigt säker, men jag tror den heter Oh Patty. Det är nämligen så att det är lite kluddigt skrivet här. Nu är det verkligen liv och rörelse här inne, ska ni veta. Jag vet inte vad som har hänt egentligen här. Det är så mycket folk så att jag vet ingenting. Vi tar och kopplar över till Stuart igen, så ska vi se. Stuart! Ja, som inte kan synas i bild, det är kanske lika bra det. Det händer allt möjligt här i Night Flight-studion. Och nu har vi fått in i studion Shaboom, enligt löfte. Det är ett svenskt-norskt band, kan man väl säga. Och tack för det. Och här har vi till vänster här John Sand. Från Sverige. Från Norge, Bobby Andersen. Dag Finn från Norge. P.O. Turin från Sverige och Hasselin från Sverige. Vem är det som har tagit initiativet till bildandet av Shaboom? Ni har ju olika bakgrunder allihopa. Ja, det är nog faktiskt jag som är skyldig. Det är P.O. Jag en del andra grupper förut. En grupp som heter Noise som var ganska framgångsrik och sen en grupp som heter Easy Action. Och sen så rann det ut i sanden på något sätt. Och då så höll jag på att åka runt i Sverige och Norge och letade efter folk som kunde vara intresserade och vara inne på samma idéer som jag själv. Och då i Halden i Norge så träffade jag Dag och Bobby. Och på den vägen nere, så det hela började. Du P.O. har gjort lite annat också under åren här. Jag har gjort under dina 24 år. Ja. Nej, jag har skrivit en del låtar till olika artister, så jag har producerat en del skivor och så här också. Nämn några artister som du har skrivit. Kom igen P.O. Ja, okej då. Lena Philipsson bland annat har väl spelat in 2 låtar som jag har gjort. Jag tror att jag har inblandat någonting på första Style-LPn och så, ja. Och så Shanghai som John var medlem i tidigare. Och sen har vi Dag och Bobby. Ni har känt varandra jättelänge vad jag förstår. Jag har känt varandra sedan var 1,5 år. Jaså, så länge? Så länge. Har ni spelat ihop tidigare innan Shaboom? Ja, vi har spelat en del band i Norge. Hasse är väldigt bra på windsurfing, vet jag. Han har faktiskt en av de bästa vi har här. I det här rummet då? Hallå? Ja. Han har varit med i EM i windsurfing. Just det. Det är Hasses musikaliska bakgrund. Ja, det är min musik. När han sjunger på windsurfing. Ja, jag brukar sjunga för mig själv. Precis. I should mention this is the Swedish Norwegian band Shaboom that we're speaking to. We'll be explaining to you in English after we've heard their first song here, who they are and what they are, if that's possible. Den första låten vi ska höra, den singeln ligger fortfarande på den svenska topplistan, Don't Steal My Heart Away, och ni har producerats av ingen mindre än Andy Scott från Sweet. P.O., förklara lite hur det samarbetet har kommit till. Ja, det var en vild chansning genom bekantens bekanta, så fick jag tag på numret till Andy och så ringde jag upp honom och berättade om det här projektet och förklarade att jag var ett stort fan av Sweet och så här. Och ja, berättade, vi kom jättebra överens och hade jättemycket samma idéer, så skickade jag några tejper och så tyckte han att ja visst, det här är kul, jag producerar gärna, och han gillar Sverige så han ville gärna komma till Sverige och så här. Så. När er LP kommer i höst, ja, den kommer i september. Så kommer den att innehålla, förutom singellåtarna och andra låten, er version på Fox on the Run också. Ja, precis. Det ska bli spännande. Vi ska få höra 2 låtar från Shaboom idag. En låt, den nya singeln under andra timmen, om en timme ungefär. Och nu, Don't Steal My Heart Away. Yeah, start the recorder.
fairground attraction on TV Scandinavia. It's got to be perfect. Perfect. Make your natural hair colour a shade more daring with glints from Clairol. Night Flight Scandinavia, alldeles mitt på förmiddagen kan man tänka sig. Det diskuteras en del om vi ska ta och eventuellt behålla förmiddagarna här. Vi får se vad som händer. Jag menar, vi utvecklas hela tiden. Hoppas jag åt rätt riktning också. Svenne, vad blir du av här? Jaha, nu tror jag Sven intervjuar Stuart. Det är liksom nya grepp hela tiden här. Vi får se vad som händer. Hej Stuart, sorry. Där. Jag kanske kan passa på att säga några ord om Shaboom på engelska. Vad tycker du, Sven? Jag tycker Vad det är bra. Ja. We just saw before the last, was it a video? Whatever it was, we just saw on Night Flight. Not paying attention again. We saw Shaboom doing their song Don't Steal My Heart Away, and that song has been produced by Mr. Andy Scott from the old group Sweet. We'll be seeing Shaboom again in the second hour, but they'll be doing their new single. That song, Don't Steal My Heart Away, is on the Swedish charts at the moment. It's a Swedish-Norwegian band. 2 of the members are Norwegians and 3 are Swedish. You saw them, Pio, Jon, Hasse from Sweden, and Dag and Bobby from Norway. They're newly started. They've done a lot of work in Norway and Sweden, respectively, earlier. This is their new project. Pio, who did most of the talking there, has been involved with, amongst other people, the very big Swedish band Noise in the beginning of the 80s, end of the 70s, and he was involved with a group called Easy Action, who actually had a contract with Sire Records at one point during the 80s, and one of the members of that band was Key Marcello, who's now a member of Europe, and one of the other members of that band is Tommy Nilsson, who we'll be meeting here in about an hour's time as well. And also later on, Annika Bürman and Frank Zappa and everybody else. Have a good time? Yes, wonderful. Yeah, give them the telephone number, Jesse. Oh, I can see you here. We're both here on the... Oh, hello. Vet du vad du gör? Jag ska se om jag kan fixa telefonnumret, så får du titta lite på... Gör det här live, så det kan bli fel. Adressen kanske vi ska... det var adressen. There's our address, everybody, if you want to write to us. Right here to Stockholm. Put Sweden on the end of it, that's all, when you write to us from abroad, of course, if you write to us from outside of Sweden. Tonight, the Swedish band The Visitors, Ron Wood, Fairground Attraction, Dweezil Zappa, Everything But The Girl live in the studio, we hope, our film chart, and feature on the film 3 Men and a Baby, #1 in the film chart at the moment. And we got the baby in the studio. Oh, which one's that? Det är så hemskt mycket som ska hända idag. Jag brukar alltid säga det, men det är inte som jag bara säger. Jag vet att ni har sett oss flera gånger, hoppas jag. Och det är fullknökat idag, så att vi får rulla på. Det är inte så mycket plats för mig att utveckla mina personliga känslor så här i tvn, utan vi bara kör rätt upp och ner. En video igen, vad sägs om det? Kan det vara lagom? Vi ska ta... Den knappen ska... Så! Vi ska ta och lägga på en... vad ska vi säga om den här? Ja, vi gör som vanligt, ni får bedöma själva. Jag har glömt vad den heter.
Night Flight, pop, rock, soul, disco, funk, reggae. Allting utan dragspel kan du höra på Night Flight Scandinavia. Det var fel det där kan jag tala om för er, för att dragspel har vi redan spelat förra helgen. Spelade vi The Pogues, alldeles riktigt. Ja. Ha, mina vänner, vi ska ta och det här med intervjuer, Sven. Det är inte alltid så lätt. Nej. Och speciellt som en kille som Zappa, han är väldigt exklusiv när det gäller att ge intervjuer. Det är inte alltid han gör presskonferens ens, men som sagt, ibland lyckas man och ibland lyckas man inte. Det är svårt det här, vill du se. Nu är det så här att jag står utanför Johanneshov. Ska in och få en tuff intervju med Frank Zappa. Och du vet, jag är en av de tuffaste reportrar som kom med här nu. Jag kommer lätt in överallt, häng med här. Du får hänga på nu, kameramannen. Vad fan har jag tagit manliga könshormoner och bara filmar tjejer? Det är jag som är reportern för fasken. Okej, nu är jag utanför här och ni ser, branschen är här samlad, tätt samlad. Får jag höra ett hej? Som vanligt, alla känner igen mig, det ser ni. Jävligt kul att vara en sån här tuff report som jag är. Tjena, kul att se er. Ingen som känner igen mig, men det är som vanligt. Vet, jag känner alla branscher, jag kommer in hur lätt som helst. Tja, läget? Får jag komma in? Nej. Ja, men känner inte igen mig? Jaha, jag får köra en liten fint. Du, Barry Manilow står där borta och vill ha telefon. Kan du gå dit? Får köra en annan fint. Det gamla klassiska. Det är så här när man är stjärnreporter. Din fru, det är hon som ligger där borta och säljer korv. Jag gick inte heller hem. Får göra något annat. Gratis stål han delar ut där borta. Är du sugen? Det gick inte heller så bra. Jag får göra gamla klassiska. Tjena, läget? Man ska alltid spela tuff. Fan, kom in så. Ja, det är schysst när man ska intervjua Zappa att man inte ens får komma in. Men det är så att vara stjärnreporter. Släppa, kan vara schysst då, snälla. Vi har ju inte ett avtal. Tack, schysst. Det ordnar sig. Känd report som jag fixar allt. Det är skitskönt. Ja men helsike, det här nu är bra. Jag ska snacka med Zappa. Tack. Tjena, komma in så easy komma in. Det är skitenkelt att komma in. Ursäkta att svär, men jag är så lite ouppfostrad. Nu är jag inne här och alla som känner igen mig, jag fick skriva ganska mycket autografer när vi hade ett bryt där. Nu ska vi se, kolla här. Här ser ut som en ganska tuff buss. Den kan han ha åkt med, jag vet inte. Managern! Ho ho! Ho ho! Ho ho! Och där ser jag en trappa. Där kan det vara, här kan det vara, vet du. Jag misstänker att det är något på gång här. Det är alltid tufft att komma in så här, in bland folk. Här. Managern! Helsike, jag måste nog ha gått fel tror jag. Managern! Tjena, är du som är manager för Zappa? Här är Balzer, kom med här är Antwerp. Tjena, är du som är manager? Jag skulle träffa honom här. Ja, det är typiskt. Jag har ju då en avtalad tid med managern. Det är schysst alltså. Ja, jag får gå vidare. Jag får gå ner här och kolla. Vad står ni här då? Får inte vara inne på området. Får inte vara på området. Jaha. Ni ska inte vara här på området. Vi är avspärrat. Zappa ska upp där här ikväll. Jag ska leta efter honom. Karlmannen, följ med här då. Vi ska ner här. Jag tyckte jag såg någonting här nere. Ja, det var tydligen Arne Weise. Vad gör han här? Ja, det är som vanligt. Jag får gå vidare här. Och jag är på väg ner här nu. Det är ett jävla som håller på och hänger efter här. Ni ska inte vara inne på området här, det vet ni. Skärp er, får inte vara inne på området här. För har ni sett Zappa här någonstans? Ja, det är ju pinsamt. Är han här nere tror du? Hallå? Karlmannen, kan du följa med här? Jag tror att du har fått ett nos om en tendens till att han är här i närheten. Här är jag tillbaka här nu. Och jag har just nu fått ett hett tips att han ska vara i husvagnen här. Jag hörde det på min... Ja, och tack. Ja, en ganska osynlig snäcka som man hör meddelanden och sånt där. Det är väldigt bra att ha. Nu ska vi in här i husvagnen. Man får nog knacka väldigt lugnt, han kan bli väldigt arg. Jag har hört att han har ett morgonhumör som är som ett morgonhumör. Zappa! Det är sändning. Är han nog kvarta fortfarande tror jag? Zappa! Zappa! Kan han komma ut? Har ni sett Zappa någonstans eller? Han var det? Jag letar avtalad tid här. Det är typiskt när jag ska ut reportage här. Zappa! Wake up! Man måste snacka engelska, det är väldigt viktigt. Wake up! I'm here to do an interview with you. Can you do me a favor? Wake up please. I'm in very bad position right now. I think they don't like me in the boss. Jag har blivit utsänd och liksom får inte tag på personen. Det är pinsamt egentligen så här.
att det kan gå till så här en sån här dag. That's enough. That's enough. Ja, vadå då? Kom igen. Lägg av nu! Vad fan gör du här? Mustaschprydd apa. Ja, men grabbar, jag ska ju göra ett reportage här inne. Nej, det är pinsamma ju, va? Ja, det är pinsamt fan. Ja, det är allt man får göra, va? Och det var Eder utsände för Night Flight på Johanneshov. Syns nästa vecka, då ska vi försöka få tag på Pekka Langer. Hej! Night Flight Scandinavia. Det var en av våra glada stjärnreportrar. Hur var namnet? Ja, vad hette han? Jo Rock-On Olsson. Jag vet inte var vi hittade honom någonstans. Det var en nedlagd tidning som hade en reporter över och vi tog hand om honom naturligtvis. Och det finns en annan som lyckades bättre och det var Stuart Ward och den kommer lite senare här i programmet. Du kan se det som en... Det har varit mycket debatt i tidningen om just det här med att det är inte så lätt att ta sig in för pressen på konserter och allt möjligt. Och att fotograferna blir intryckta i små follor och så. Så att där fick ni se verkligheten något fejkad i vanlig ordning från oss. Lite senare kommer Annika Burman och Tommy Nilsson. Ska vi ta någonting lite svenskt eller? Style! It's a secret.
Runaway, svenska Style på Night Flight Scandinavia. Jag tycker ni om mina nya glasögon. De är inte så dumma, va? Du, Elton John ringde, han var lite lack för att du snodde hans briller. Ja, jag snodde, han glömde dem hemma hos mig igår faktiskt. Hur var med Stevie Wonder? Är han också här? Just det. Va? Fingertips. Ray Charles. I just call. Ja, det var Stevie Wonder. Jag har ganska mycket glasögon, det kan vara ganska praktiskt. Jag vet inte om ni såg dem jag hade alldeles i början här. Det här är min privata samling, så det är ingen sån här... Jesse har ett antal hobbys. En av dem är att samla på solglasögon. Så har några roliga solglasögon, skickar de in till Night Flight. Attention Jesse Jackson, så blir han glad. Det blir jag väldigt glad för. Det här är den bästa som finns. Det är strandglasögon som man ligger och coolar sig så här på... Det är snygg tjej som sitter där borta. Precis. Ja, det är inte så dumt. Man måste tänka sig för liksom, och planera allting i förväg så här så man är liksom på det klara med vad som händer. Vad händer nu? Nej, jag bara skojar. Vi har Shaboom på gång. Ja. Annika Burman och en intervju med Frank Zappa. Men nu, mina vänner, blir det reklam, så hold on tight. Ready to take on the battle for survival, the daily attack from the elements, and man-made pollutions? Turtle Wax Super Hard Shell with its unique blend of waxes and polymers will help protect your car. Nothing outlasts it, nothing outshines it. Turtle Wax Super Hard Shell shines on as others fade away. Make your natural hair colour a shade more daring with Glints from Clairol. Rudy Robles had a knack for being in the right place at the right time. Until this time. Ray! Where's your green card? Green card? I don't have a green card. Where were you born? I was born in East LA, man. Hey, look! Hey! Hey, get over here, somebody! I'm an American citizen. Adios, amigo. Habla español. 2 weeks' time, you're gonna have enough money. I mean, if you work overtime. Passport, green cards. Hey, all right. Okay, you're now Fernando Valenzuela. You had 21 wins last year. All right. Ah, paradise. Go! All right, everyone here, you're crossing illegally. Cheech Marin. I was born in East LA! Born in East LA. Thank you very much, ladies and gentlemen. Y'all are beautiful people. East LA! Night Flight Scandinavia tillbaks igen här. Det är fortfarande lite rostligt, jag förstår mig inte riktigt på det här. Det beror säkerligen på att vi sänder som vi gör idag på förmiddagen, vilket vi normalt inte gör. Vi får se hur det blir i framtiden här. Jag kan berätta att den egentliga orsaken är att TV5 som vi sänder över skulle sända sport igår och har väl gjort det, och då fick vi hoppa över till förmiddagen. Det blir lite sån här omställningskollision här som hörs på halsen. Stuart däremot är mer vaken än någonsin, tycker jag. Stuart. Och i natt är jag det också, för att i natt är vi tillbaka som vanligt klockan 1 till 5. If you've just tuned in and you're wondering what this is Night Flight on TV Scandinavia. TV Scandinavia broadcasting at weekends. Normally this show goes out between 1 and 3 Friday night, Saturday mornings, but last night we couldn't for various reasons do our show, so we're doing it now until 12 o'clock today. You can see us again tonight at 1 o'clock and every Saturday night, Sunday morning, 1 until 5, every Friday night,
Saturday morning 1 until 3. Next weekend we might well be here at this time as well, so you'll have to make sure your television is on this frequency every weekend to be on the safe side so that you don't miss Night Flight. Coming up soon in the program, a Swedish artist called Annika Bjurman and #1 Swedish artist at the moment on all the charts here, Tommy Nilsson. At this very moment, we have an exclusive interview for you with Frank Zappa, who was in Scandinavia last week. En exklusiv intervju med Frank Zappa här i Night Flight som var här i Skandinavien förra veckan. Hello, Stuart. Hello, I'm in the wrong camera. No, There! no, I changed the camera. Yeah, thank you, Jesse. The thing is, Stuart, vi ska inte ha så brått här. För att du vet det här med att jag ger tecken till dig och sånt där. Okay. Vi har ett hemligt system här faktiskt. Vi ska inte avslöja för mycket. Nej, men då... Jag kan bara snabbt säga så här att eventuellt har vi ett litet problem med växeln här. Vi är inte riktigt säkra, men det är så hemskt mycket folk som ringer in så att det verkar som vi tappar samtalet lite löst här. Men vi ska försöka laga. For those of you who are calling us on our telephone number, country code 46, area code 8-301-300, direct to the studio here with a time at 4 minutes to 11 on a Saturday morning in Stockholm in the middle of Scandinavia. We're having troubles with our telephones, so if you're calling us and not getting through, try again because you might get through. We're having problems at the moment, but we hope that those problems will soon be over. And if you call us enough, I'm sure we will have more troubles. Just contribute to our problems and troubles. Keep calling. Those telephone numbers you see on your screens right now. Här kan ni se telefonistan som heter Pernilla idag som sitter och tar emot. Det är en vacker uppenbarelse så att bara för att tala med henne är en upplevelse så ni vet det. Call to the studio and you can talk to Pernilla there. Stuart! Yes, Frank Zappa, exclusive interview on Night Flight TV Scandinavia. Hello. Some of the songs that you're doing I find very interesting. I was down in Lund and saw the concert there. And at the end of the show there anyway, you did the Beatles' I Am the Walrus and Led Zeppelin's Stairway to Heaven. Why did you put those particular songs in? Just because when we play them, the audience goes, what? Yes. And it's the same response everywhere, of course. Well, they also go, what, when we play Ravel's Boleros. Yeah, right. But that's part of what you go to the concert for, is to get a surprise. I've heard you don't give basically the same show every evening. You change it almost every day. We change it every night. So that must make great demands on your musicians and your band. They must have to know. They have to know a lot of songs. Yeah. We have a song list of 106 titles, and we rehearse every day for 2 hours before the show. Yeah. That's tough. It's not impossible, you know. And you're composing on the road as well. When I was down in Lund, you were rehearsing a completely new song. Yes, we played that for the first time in Oslo. And it's a song about Jesse Jackson called Ryman Man. How did it go down in Oslo? I don't think they understood what it was about. But do you think Jesse Jackson would understand what it's about? Oh, I think he'd get the picture pretty fast. Yeah. It strikes me that you're also it's very important to you to have a very good band that you really enjoy having with you and that they're on the same wavelength, if you like, as you are. That would be important to anybody, I think. Yeah, but especially, I think, maybe... Well, especially when you have a band that's really big. If the guys don't get along, it would be very difficult to spend 4 months on the road traveling with them. Yeah. You have two very good singers in Ike and Bobby, anyway. Yeah, excellent singers. Yeah. Boy, do we have a show for you tonight. It will be played for you by Ike Dragon Master Willis. Mike Dragon Master Keneally. Walt Dragon Master Fowler.
Bruce Dragon Master Fowler. Paul Dragon Master Carmen. Albert Dragon Master Wing. Kurt Dragon Master hyphen McGettrick. Chad Dragon Master Wackerman. Ed Dragon Meister Mann. Robert. Very good. Robert. Martin. He likes that when you call him Dragon. One more time. Robert. Martin. There you go. And Scott. Tunis. Very good. So it must be obvious by now that the secret word for tonight is, in fact, Dragon Master. And we'll see how much trouble we can get into saying that over and over and over again. Sort of like a mantra, raising you to, oh, I don't know, you'll go right on up there. Way up there with ABBA or something. Maybe even living next door to Fernando, if you're lucky. You released very recently this album, the second volume of your work with the London Symphony Orchestra. Your work spans from working with people like the London Symphony Orchestra, if you like, a classical touch, and over to rock and jazz. That doesn't sort of become schizophrenic sometimes, this spectrum? It's business as usual for me. Will you be doing more of this sort of work with... This kind? Yeah. Probably not. Why not? Too expensive. Yeah. But it was fun, you enjoyed doing... Well, I thought it was going to be fun when I started doing it, but it turned out not to be fun. But you know, I like that kind of music. I may write some more of it, but I don't... No immediate plans for putting it out. Another new project is your older material is now being released on CD. I've got some of them here. Yeah. I think there's 6 of them that have been released now. 4 of them in the CD single, Peaches and Regalia, amongst other things there. Is this a project which is important to you, getting your material out on CD? I think that all the records should be on CD. All 50 of them. You're very much in favor of... Yes. How long will it take, do you think, before you can get everything out on CD? Another 1.5 or 2 years, I think. And you're also remixing some of the material and even putting extra tracks on. Yeah. What sort of extra tracks are you putting on? On Reuben and the Jets, it's... on this one, it's an extra bass and drums. And half of this was remixed from the original tapes, and this was completely remixed from the original 16-track tapes. And this is all the original mixes. And what we don't have here is what, the two more that we... The 2 new ones. Yeah. Guitar, and you can't do that on stage anymore. I see. And have you been actively involved yourself in the remixing? And, oh yeah. The studio is in my house. Yeah. I'm there every day working on it. I do all the editing.
been a crusader, particularly against bigots and intolerance, narrow-mindedness, and you have... That's why I was saying that stuff about the way the Scandinavians don't get along with each other, eh? You've been campaigning just lately as well, not about Scandinavians and their differences, but about the certain forces in the States who want to, if you like, censor music, or at least lyrics anyway, lyrical content in music. The PMRC, which stands for what, actually? I'm not really... The Parents Music Resource Center. And you've written letters to President Reagan, amongst other things, in this campaign. Do you feel that it's giving any effect? Well, I think that in this case the good guys won. These women are basically out of business. It's mostly women, wives, the politicians that are trying to do it. Wives of politicians, yeah. It's like a hobby project for them. Yeah. And does this campaign feature at all in the show that you're on the Broadway? Not really, no. Because most of the noise with these ladies happened in 1985, and you know, it all blew over, and I guess you're getting the news a little bit late here. That's pretty much a thing of the past in the United States. You don't find sometimes when you campaign against this kind of thing that it's very frustrating and depressing, that throughout the years there are always new bigots and new intolerances, if you like, coming along all the time. And yeah, but you know, if you don't open your mouth about that kind of stuff, then they win, and you can't let them win, because they will ultimately, if you select one group of people to punish, you know, if you decide to be a bigot and you say, these people are no good and we're going to hate them, if you stand by and let those bigots hate them, when they get done with them, they're going to choose another group, and you might be in that one. You can't let them do that. It's just it's a very uncivilized way to behave. Do you feel that your activities there complement your music and help inspire you perhaps in your music, rather than take energy away from your music? I do that apart from the music. I try and keep things of a musical nature in the musical world, and social and political things in another world. Your son, Dweezil, is now embarking on a rock and roll career. Have you ever advised him one way or the other to not to do it, or have you encouraged him? No, if he wants to be in rock and roll, I'll give him all the advice that he can use, you know, except about his music. That's his business, but as far as the business, I'll help him. Do you like what he's doing? Some of it, yeah, some of it, no. I told him not to record My Guitar Wants to Kill Your Mama. I didn't think that would be a good idea for him, but he liked the song and he did it, so. He's going to be here tomorrow. Yes, that's right. So that should be fun. We wish you good luck tomorrow in Stockholm, and of course with the rest of the tour, and thank you very much for taking the time to speak to us. It's been really nice to have you. Thanks, Frank. Zappa intervjuad utav Stuart Ward på Night Flight Scandinavia. I vårt intervjuhörn har vi en mysande svenne som sitter med en vacker dam.